Hallå, hallå. Det är torsdag idag och jag vidde ingenting igår, men jag tvättade och tog mig en promenad ute. Jag har övervägt promenad och gym väldigt mycket, för gymmet där vi gör ju, alltså, jag vill svettas, jag vill kolla mina kalorier och ditan och dattan. Och det kan man inte göra när man går promenad, för jag har ingen sån typ av klocka. Och då har jag känt att då är det inte lönt att ta promenader överlag, för jag går inte i 2 timmar och svettas. Jag gör inte det, för det orkar jag inte med. Men jag tog mig en, vad blev det, 20 minuter, en halvtimme igår, och det räckte. Det räckte gott och väl. Och jag har varit ute idag också, för jag var nu om Coop Forum och träffade min boendestadgare. Och pratade och dividerade och lite sånt som vanligt, och tog mig en kopp kaffe och lite så. Så jag är jätteglad över att jag gick ut igår, jag kom ut idag och ska försöka komma ut imorgon igen, för jag har ingenting speciellt inbokat imorgon. Och jag gick in på apoteket idag faktiskt, och jag köpte de här. Jag har inte provat dem innan, för att jag har känt att jag inte haft behov till det. Jag har provat något liknande i brustablett, men jag har inte provat de här. Och de är ganska dyra överlag. Och det blir inte bättre utav att man köper dem på apoteket, så blir det ännu dyrare. Men jag fick faktiskt lite rabatter. Dessa tabletterna kostar 100 kronor. Och det är faktiskt 100 tabletter i, så det är ju 1 krona styck. Och jag fick rabatt på den, jag vet inte hur mycket, men det blev något litet i alla fall. Och hon såg min panik i mina ögon, att jag har inte så mycket pengar, för jag har faktiskt gått back redan. Alltså, hyran har dragits, tv-licensen har dragits, för jag vill betala den en gång i månaden istället. Telefonen har dragits, höll på sig med telefonräkningen. Och sen kom ju den roliga lilla grejen som kommer en gång om året. Det är ju den här, vad är den heter nu igen? Nej, nu står det helt stilla. Jag får hämta lappen. Nu kommer jag på vad det hette, Skatteverket. Den kom ju ner i min brevlåda för en vecka sedan faktiskt. Och jag vet om att jag betalar alltid in skatt, efter skatt faktiskt. Jag betalar skatt genom Försäkringskassan. Det är de, jag betalar skatt när jag får min lön 11 ut, då är de redan skattade. Och så är det nu för alla också som får sin lön, att när man får sin lön så är de redan skattade på de här procentgrejerna. Jag har alltid, så länge jag kan minnas, att jag har fått skatta utöver, att jag har skattat för lite. Och då liksom, det maximala har varit 200 kronor, och det kan man ju överleva, absolut. När jag öppnar upp detta kuvertet så står det 700. Och jag liksom, 700 mycket, alltså det är ju ingenting, det är ju inga problem. Jo, det är ju en mobilräkning för mig, kan man ju nästan inte, det fattas bara 100 kronor så är det med mobilräkning. Så jag betalar nästan till 2 mobilräkningar då, om jag räknar på det sättet, och det gör jag. Fast det då ligger till Skatteverket. Så jag gör ju minus 700. På grund av att de räknar man ju inte med. Och jag tänker inte på de här, i och med att det är en gång om året jag ska betala det här efter skatten. Så tänker jag, så har jag ju inte, jag har inte lagt någon annan pengar. Det tänker inte jag på. Alltså, nej, det tänker inte jag på. Så nästa år, när detta infaller, jag ska vara förberedd. Jag måste vara det. Faktiskt. Så.
Det var nog alldeles tillsammans, tror jag. Jag får gå tillbaka och kolla vad jag har videat och vad jag har pratat om, så jag inte pratar två gånger. Så ja, jag återkommer. Jag vill bara titta. Herregud. Jag gick ju igenom videosen. Jag såg ju hur det stod ut här. Det syns ännu mer nu när stolen står på också. Jag vill bara säga tack och hej. Det var på steg. Men i alla fall, vi ses när vi ses. Så ha det så bra till dess. Hej. Hej, välkommen till en fredag. Den här fredagen. Det är 2 dagar kvar tills julafton. 2 dagar. Klockan är snart 1:30. Dagen har gått hela dagen. Alltså, jag har lite julmusik. Jag kan faktiskt se om jag hittar fjärrkontrollen. Här är den. Så, det är inte så jättehögt. Vad har jag gjort idag? Jag ställer mig så här. Jag steg upp som vanligt, 8:30. Så fixade med diskmaskinen, tömde den och fyllde den, satte igång den. Tog ut min fokus hit här i stora rummet. Åt i lugn och ro. Borstade tänderna. Jag satte in grejerna naturligtvis i kylskåpet. Borstade tänderna. Satte på lite ljudmusik här inne. Fixade till med kläderna som skulle hängas upp och läggas ner i där de ska vara. Och sen vet jag inte vad jag höll på med. Jag skrev lite dagbok. Det gjorde jag. Skrev lite dagbok under veckans lopp. Vad som har hänt och lite så. För jag har inte orkat skriva. Och ofta skriver jag vad som har hänt. Skriver imorgon vad som har hänt idag. För att där står lite notis om vad jag ska göra och lite så. Eller vad jag har gjort. Eller någonting som utökar jag det med någonting. Och sen därifrån så gick jag ut med en promenad och tog lite foto. Och solen var framme så jag liksom bara kände yes. Och jag började med tabletterna och brösttabletten också idag. Och jag känner faktiskt att det är skillnad. Det är bättre men inte jättebra. Det tar nog några dagar innan det kommer igång på riktigt. Och sen är det liksom att det är nu lite psykiskt det där när man börjar med någonting som ska vara bra. Så triggar man igång någonting. Men jag känner mig gladare. Alltså jag gör det på ett helt annat sätt. På ett helt annat sätt känner jag mig gladare. Men jag laddat upp med lite filmer här. Så nu är det myspys. All in. Så jag tänkte vända kameran. Mitt problem var att jag hade inte så mycket julfilmer överlag. Men den är väl lite julig. Och sen blev det den där Björnbröder 2. Och sen den är julig. Jag älskar den filmen. Sen är det Hitta Doris där. Och den vet jag inte hur jag ska uttala. Men den är också riktigt bra. Sen är en liten julfilm där. Där jag ser en julfilm där. Men jag hittar 2 disk. Det är väl det. Vi hittar inte den andra. Törnrosa. Jag älskar den. Och sen är det också julgrej. Lasse Majas detektivbyrå. Och sen är det en jätteskitbra film som jag inte kan uttala ens en gång. Den ser ut så. Den är så bra. Det är de filmerna jag tänkte gå igenom. Sen kommer jag inte se alla idag. Så de som drar över kör jag imorgon helt enkelt. Så yes, nu är det all in med myspis för det är snart julafton. Snart. Så jag ska hämta mitt kaffe. Och ta lite lussebullar faktiskt. Och borra ner mig i soffan. För jag har varit ute idag. Jag är jättenöjd. Vi ses helt enkelt. Så ha det så bra till dess. Hej då.